Det jag verkligen har uppskattat med det här programmet är att jag har kunnat ge tid till att vända blicken inåt och se på de delarna som jag behöver utveckla i mitt ledarskap för att få mina medarbetare att kunna utveckla sig själva. Att jag ska kunna ge möjligheter och utrymme för mina medarbetare att bli så bra de kan bli som möjligt i sina roller. Ett exempel på det kan vara hur jag ställer en fråga. Hur jag utvecklar den frågan sen till att de får besvara sin egen tanke kring svaret på frågan som jag ställde från början. Så det är nog det som jag verkligen har uppskattat utanför ILM-tiden man är här. Att hela tiden försöka tänka på det. Just det sättet, hur jag agerar i avstämningar eller frågor eller om det dyker upp hinder eller problem eller utmaningar i arbetet. Så det är väl det som jag verkligen rekommenderar folk att gå den här utbildningen. Att kunna ge sig själv tiden, ge organisationen tiden, ge medarbetarna tiden att kunna utvecklas, kunna bli bättre och starkare för framtiden.